vad gott det var. Men jag begriper inte hur hon fixar till det. Skulle du inte ha genrep kväll, du? Ja, det hade jag också. Men de ville att jag skulle dö i andra akten istället för i tredje, så jag kom hem en timme tidigare. Ja, den enes död, den andres bröd. Vem var som hittade på det då? Att de skulle ta livet av i andra akten, menar jag, regissör? Nej, publiken. Hörru, hur ska det vara med en kopp starkt och gott kaffe nu, va? Det ordnar jag. Nej, du kommer hem senare än jag, så jag ordnar kaffet, tror jag. Jag ordnar det. Hörru, jag vill inte vara godtacksam på något sätt, men jag menar, förra gången du kokade kaffe, kommer du ihåg det? Och smaka mest varmt vatten, menar jag. Jag förstod inte hur du kunde få det svart. Varför sa du ingenting då? Det gick inte. Det gick helt enkelt inte, så. Munnen var som fastklistrad, så här. Ja, men du förstår, den här gången kommer det bli något helt annat, så. Hur då helt annat? Din mun kommer inte att se ut så här. Utan så här. Vad säger du? Underbart kaffe med humor. Om du drack en sån kopp innan de tog livet av dig i andra akten, så skulle du dö med ett leende på läpparna. Men det är ju redan så roligt så vi kan strunta i kaffe. Nej. Försök inte att komma undan. Nu ska du visa mig hur du gör det där kaffet. Jag brygger det. Brygger? Det var något nytt. Ja, men eftersom att du är specialist på att alltid låta det koka över. Hör du ska passa dig då, annars kommer mitt humör att koka över. Om nu det här kaffet är så speciellt, så beror det väl inte bara på hur det görs? Nej, men det är ju klart du ska smaka på det först, så förstår du vad jag menar. Ja. Ja, jag visste att du skulle tycka om det. Vad gott. Jag undrar på det är ju rent Colombia-kaffe. Vilken expert på kaffe du har blivit. Var har du lärt dig det någonstans? På teatern. Vi får det mellanakten, så man vet ju aldrig förväg hur publiken ska reagera, så vi måste ha någonting uppiggande för att inte tappa geisten. Vore det inte ändå bättre att ge publiken en kopp istället, tror du? Ja, det märks att det är något speciellt med det här kaffet. Du blir bara roligare och roligare. Tack ska du ha. Vad som gör Colombia-kaffet så speciellt är att det växer upp i Andernas fuktiga jord, att varje böna plockas för hand och att man bara tar dem mogna. Att det kostar några ören mer per kopp, för det är 100% rent Colombia-kaffe. Och att det är värt det eftersom det har en så speciell fyllig arom och smak som kommer fram bäst när det bryggs. Ni som vill ha riktigt gott kaffe, pröva 100% rent Colombia-kaffe. Det finns i de flesta affärer. Cirkelkaffe, Gevalia Extra, Luxus Supremo. Titta efter Juan Valdez på burken. Ta hem en idag och brygg det.